Nästa vecka så röstar Europaparlamentet om förordningen om terrorrelaterat innehåll online, även kallad TERG eller TCO. Det här det är ett problematiskt förslag. Det finns inte så mycket kvar att göra åt saken därför att folk har helt enkelt inte brytt sig. Det har inte uppmärksammats i media. Det har inte varit någon offentlig debatt om det hela. Allt som har förekommit är väl att några enstaka piratpartister och vi på 50 juli-stiftelsen har tjatat om det här i ett par års tid nu. Men som sagt, om det inte blir några reaktioner så blir det heller inget motstånd. Och nästa vecka ska Europaparlamentet rösta om saken. Och vad är det då som är problematiskt? Varför ska man inte stoppa terrorrelaterat innehåll online? Ja, naturligtvis saker som är rent olagliga ska stoppas. Det ska gälla samma regler online som offline. Men TEREG, förordningen om terrorrelaterat innehåll online, den lider av många brister. Till exempel så kan man konstatera att det inte finns någon direkt klar definition av vad som är att betrakta som terrorism. Eller vem som är så att betraktas som en terrorist. Och i dessa tider när människor i olika politiska läger svänger sig med benämningen terrorist mot människor som bara har olika åsikter eller andra åsikter än de själva. Så känns det här naturligtvis väldigt vanskligt. Men det finns mer konkreta problem. Till att börja med så säger man att terrorrelaterat innehåll online ska avlägsnas inom en timme efter att det har flaggats. Vilket naturligtvis gör det svårt för små plattformar, forum och operatörer och hostingtjänster att överhuvudtaget vara verksamma om de inte är så stora att de kan ha jour 24 timmar om dygnet året runt. Ett annat problem det är att myndigheter i ett land, i en medlemsstat, kan beordra nedtagning av material som finns på servrar i andra EU-länder. Och det här utan att fråga det andra EU-landet om lov eller ens informerade. Alltså kan en en myndighet i till exempel Rumänien eller Polen eller Frankrike beordrar nedtagning av material som ligger på svenska servrar utan att Sverige har någonting att säga till om saken. Och det är problematiskt. En annan märklighet. Det handlar om uppladdningsfilter eller inte uppladdningsfilter eller samma sak som uppladdningsfilter fast man inte kallar det för uppladdningsfilter. Så här. I det ursprungliga förslaget så föreslog man att det skulle inrättas uppladdningsfilter för att hindra att material som plockats ner en gång laddas upp igen. Och uppladdningsfilter är naturligtvis problematiska. För det innebär att allt som alla människor laddar upp alltid måste inspekteras och kontrolleras för sitt innehåll. Det vill säga en, en total förhandscensur av av allting som alla människor laddar upp på nätet. Och Det är ju naturligtvis inte bra och det var kontroversiellt. Därför så strök man ordet uppladdningsfilter. Men, och det här är så typiskt politiken. Det innebär inte att man tog bort det här kravet i sak. Man talar fortfarande om att, att material som en gång har laddats upp inte ska kunna laddas upp igen. Att man ska Ska göra vad man kan för att hindra detta. Och det kräver i praktiken uppladdningsfilter. Och det här är politics for you. Man tar bort ordet uppladdningsfilter. Men man behåller sakkraven som kräver uppladdningsfilter. Och det där det känns faktiskt... Det känns inte ens seriöst. Det känns som att... Att man... Bara försöker bluffa och bolla med ord. För att, att komma runt någonting som kändes problematiskt. Inte genom att ta bort det som är problematiskt utan genom att, att ta bort vissa ord som möjligtvis folk skulle kunna bli upprörda över. Och det är som det är. Det stora problemet som jag tycker med uppladdningsfilter med hela förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Det är att vi med detta etablerar en princip om eh, censur av åsikter online. Och det är naturligtvis ingen som, eh, ingen som försvarar terroristers rätt att, eh, att dela propaganda som kan vara olaglig. Men olagligt material är olagligt material redan från början. Och eh, som eh, jag nämnde tidigare så är det ju idag inte självklart vad som är att betrakta som en terrorist eller som terrorpropaganda. Så att det där är lite vanskligt, eller rätt sagt, det är mycket vanskligt därför att när det här beslutet väl är fattat då har man etablerat principen om innehållscensur av åsikter online. Och när den principen väl är etablerad Ja då kan den lätt utökas till, till att gälla annat. Inför vi förhandscensur. Ja då är det bara ett klubbslag eller ett pänstreck från att utöka denna innehållscensur till andra saker. Och därför så bör den dörren hålla stängd. Men som sagt det här kommer med största säkerhet att eh, klubbas igenom i Europaparlamentet nästa vecka. Eh, det är i princip för sent att göra någonting åt saken. Ingen har varit intresserad, det har inte varit någon, någon debatt eh, och media har överhuvudtaget inte uppmärksammat saken. Men nu är det alltså som det är. Och därför så gäller det att vara vaksamma. Det gäller att se till att eh, förordningen om terrorrelaterat innehåll online inte tillämpas annat än på riktiga terrorister. Och det gäller att se till att förordningen inte drabbas av ändamålsglidning som kan leda till att annat än terrorism censureras online. Det här det är ett sluttande plan som vi nu stiger ut på och det gäller att vara väldigt uppmärksam.